Korsning, korsning. Idag, kära vänner, har vi fokus på 3D i våran spelutvecklingskurs. Så idag kommer vi att syssla bara med 3D-saker. Vi kommer att börja med att göra en liten enkel 3D-värld, mer eller mindre bara ett plan, där man kan skjuta ner burkar. Och för att klara av uppgiften att skjuta ner burkar så behöver vi ju kunna sikta på något sätt på burken för att träffa den. Och när vi då trycker på fire-knappen eller musknappen eller vad det kan vara, så behöver vi kunna indikera att vi har träffat burken eller inte. Det här gör vi genom begreppet ray. En ray är en stråle som vi säger utgår ifrån centrumpunkten på skärmen. Och eller någon annanstans där vi väljer att skottet ska komma ifrån. Och när man då trycker på fire-knappen så skapar vi en ray. En ray är en stråle som har någonstans i planet där den utgår ifrån. Och den har en riktning. Om den här riktningen gör att målet för den här riktningen är någonting som vi ska kunna träffa, då får vi tillbaka svaret att vi har träffat något och vad vi har träffat och någonting. Så en ray är alltså en punkt som drar en linje till någon annanstans. Och som svar ifrån den här funktionen, ray, så får vi då reda på vad vi träffade. Och det kommer vi att använda för att skjuta strålar mot, i början i alla fall, en burk. Sen kommer vi använda någonting som heter Line Renderer som helt enkelt ger oss möjligheten att kunna rita ut som en laserpil ungefär var det är någonstans som vi skjuter så att vi ser var vi träffar någonstans. Så det ska vi börja med. Sen ska vi bygga ut det här lite grann. Vi kommer att göra lite roligare saker än bara en burk. Vi kommer att använda Blender för att göra kanontorn som ska snurra och skjuta ut strålar, och vi ska kunna springa runt i en lite större 3D-värld och ducka för de här strålarna. Och om vi blir träffade av en stråle så vore det ju tråkigt om vi stendog direkt. Istället tänkte jag att vi har en hälsa, och hälsan minskar ner när vi blir träffade. Så fokus 3D idag, och vi ska lära oss att skjuta först och främst med hjälp av rays för att göra liksom laserstrålar som jättesnabbt färdas till målet, och sen ska vi bygga vidare på det här och istället för rays använda skott helt enkelt, att vi skjuter ett skott, och då tänker vi oss att kulan som vi skjuter är en liten kula och kulan har runt sig en collider, och sen så kan vi då bestämma med hjälp av gravitation och så vidare hur mycket kulan ska dala i banan fram till målet och så vidare. Om vi får en träff med vår kula så kan vi få reda på det också. Så kan vi minska hälsa och så vidare. Så, fokus 3D blir det idag. Och mycket kul 3D-saker ska vi greja med idag. Så vi sätter väl igång.